Vad sägs om 68 extra hästkrafter för bara 10 000 kronor? Det kan man få den här Polestar 2 med fyrhjulsdrift. Man får 34 hästkrafter fram, man får 34 hästkrafter bak. Kommer man känna av skillnaden när man har trimmat den här bilen? Finns det nackdelar med det hela? Det ska jag försöka ta reda på idag. Och det som är riktigt intressant är ju att Henrik Gren, Volvos tekniska direktör, han sa att en bil som du inte kan uppdatera hemma i soffan, den kommer vara helt passé om några år. Man vill inte ha den. Andrahandsvärdena kommer falla. Man vill ha bilar som blir bättre och bättre och bättre utan att köpa en ny bil. Men det tillkommer en kostnad på 1500 kronor, för bilen är inte laglig om du inte har registreringsbesiktigat om bilen. Så att du har visat på papper på att du har extra hästkrafterna. Och när du väl har gjort det, då kommer Polestar skicka en liten dekal till dig som du sitter på din front här och visa att du verkligen har en extra snabb Polestar 2. Som sticker iväg med sin bil, han har ju sin parkeringsplats närmast ingången och han kör ju då en riktigt trimmad bil som har breddad och sänkt och har fått mera hästkrafter. Den bilen får vi inte köra idag, men vi får faktiskt köra den här over there uppdaterade versionen av den fyrhjulsdrivna bilen som har fått 76 extra hästkrafter för 10 000 kronor. Och frågan är, ska man lägga det? Det låter ju som en no-brainer att köpa den uppdateringen, men kommer vi känna av det och finns det några nackdelar med det hela? Det ska jag försöka reda ut. En sak som är lite trist är att du inte kan göra den uppdateringen om du privatleasar bilen. Du kan inte heller köpa bilen med den här effekten direkt från start, men Polestar jobbar på det här. Det här kan ju betyda döden för de traditionella trimfirmorna som säljer sina trimboxar. För de kanske inte kan komma in i tillverkarnas programvara. Och för Polestar kan det här betyda jättemycket extra inkomster. Redan nu sägs det att man har sålt trimuppdateringar för 4 miljoner kronor. Och Stellantis säger att de ska sälja uppdateringar over the air för 10 miljarder per år. Och det handlar inte bara om effekter, man kanske kan få längre räckvidd, man kan få andra lyser, man kan få andra värmeuppdateringar. Alltså de kommer sälja massor med nya saker till bilägarna längre fram under hela bilens livslängd. Så att det är en helt ny industri det här. Okej, nu ska vi se hur det känns här från start. Kom igen. Ja! Den är väldigt snabb, man får det här trycket. Men 0-100 förbättras ju från 4,7 till 4,4 sekunder, så att det inte är någon dramatisk skillnad. Och skillnaden ligger efter 70 km i timmen upp till 130, så att allt den här optimeringen, den är till för att man ska få bättre omkörningsprestanda. Det ska vara lite snabbare reaktion på gaspedalspådraget, och newtonmeterna går från 660 till 680, så att det är ju inte, det är ingen massiv skillnad, men jag tror faktiskt att det är lite piggare. Det är inte riktigt Tesla Model 3 Performance-drag i den här bilen, det har det aldrig varit tycker jag heller, men alltså, den går ju så fort så att det behöver verkligen inte gå fortare än vad det gör. Sen kan man fundera en sak här. Det är att du kan alltså uppdatera och få 68 nya hästkrafter. Men om du tycker att den här bilen med performance-dämpare från Öhlins är lite hårda, då måste man gå ur och skruva manuellt. Men du kan få hästkrafter over there, men du måste alltså manuellt justera fjädringen. Och det tycker jag är stenålder. Även om folk tycker att det är lite kaxigt att hålla på och vara nördig och hålla på och göra manuella grejer. Men jag tycker inte alls det. Det är ju inte elmotorerna som har trimmats, utan det är den effekt som batterierna kan ge ifrån sig som det handlar om. Så man kan ge ifrån sig mer ström väldigt snabbt. Och då får man mera kräm ner i backen. Och det fräser faktiskt från däcken när man ger på här lite blått ut. Och det är skojigt. Och effekten som du kan få nu med den här trimningen, den är full ner till 70% av batteriets laddkapacitet. Men mellan 40 och 70% då blir den lite reducerad, och under 40% av batteriets laddkapacitet får du ingenting av den här extra trimningen. Så att det är ju inte alls på samma sätt som en vanlig bensinmotor som ger full effekt oavsett hur mycket bensin du har i tanken. En liten trist detalj med det här, det är att försäkringspremien går upp, och den går upp så här mycket. Sen har vi det här med laddning och förbrukning. Och den uppdateringen som man borde verkligen få som Polestar-ägare, det är ju en lägre förbrukning på energi, för Polestar 2 är en törstig bil. Sen har vi det här med laddning, den är inte supersnabb på att ladda. Jag skulle också vilja ha en snabbare laddning, och det kanske kommer en sån uppdatering, men riktigt snabbt kommer den här bilen aldrig kunna ladda, för den har ju ett 400 volt system. Så att vi vill ha 800 volt, och det kommer ju i Polestar och Volvos bilar längre fram. Sen vill jag också ge en liten känga till Polestars hållbarhetstalesperson som sa att Tesla,
deras utbyggnad av deras eget laddnätverk, det är kontraproduktivt, för det exkluderar andra biltillverkare så att de inte känner sig med i den här laddningen som Tesla har. Alla tillverkare ska inte ha egna laddnätverk, säger hon. Men och varken Volvo eller Polestar är med i Ionity, så de bidrar ju inte till utbyggnaden av laddinfrastrukturnätet. Och det borde man verkligen göra. Jag håller med om att alla tillverkare ska inte ha det här. Men i och med att vissa inte hjälper till överhuvudtaget så tycker jag att Tesla har gjort ett fantastiskt jobb. Är det då värt 10 000 kronor för att få 68 hästar som man inte får hela tiden? Jag skulle säga det. Har man köpt en sån här fin, dyr bil så att 10 000 kronor extra på toppen alla dagar i veckan. Den här bilen är jäkligt kul att köra. Den blir lite mer responsiv, lite mer knuff och det fräser från däcken. Och det är en riktigt trevlig bil att köra, så att in med hästarna bara. Och vi har också hört att Volvos elbilar, de kommer kunna få samma uppgradering med extra effekt. Så att det är väldigt skojigt. Henrik Ehn, han sa att motoreffekt, det blir metervara. Hur mycket hästar vill du ha? Beställ så får du. Det är härligt.